Ja, då är vi på en snabbis till Ritsemfjällen, jag och David. Och vi övernattar här in till båthamnen. Och här kan man se när båtarna går. Och nästa morgon går första båten klockan 07:25. Morgon igen och 6:15 går vi ombord på båten. Och det är jättehögt vatten i Akkajaure, flera meter högre än det var förra sommaren. Och båtfärden över Akkajauresjön tar en timme. Och vi anländer Enonjalme sameviste. Båten gick först till Vaisaluotka och därefter till Enonjalme. Och vi hoppar av båten och tar leden söderut. Och det regnar idag och det är kallt, endast 12-14 grader. Hemma är det 26-28 grader. Det är en lätt vandrad led och denna led fortsätter till Padjelanta nationalpark. Och vi har med oss lite fiskegrejer för vi tänkte fiska lite i Jocken som ligger 4 kilometer bort. Och efter leden passerar man en liten jock som rinner ner i Akkajaure. Och efter 4 kilometers vandring kommer vi fram till Jocken. Och i helvete också. Och där borta ser man hängbron Vuojat Ätno.
Och det är en holme mellan lilla delen av Jocken och Stora Jocken, där hängbron går över. Och det dånar rejält när det grönfärgade glaciärvattnet rusar förbi. Och Jocken rinner norrut från Staloluokta och Vastenjauresjöarna. Där nere ser man den stora uppdämda Akkajaurosjön, dit Jocken rinner ner i. Padjelantaleden fortsätter söderut via Gisuuristugorna som ligger på gränsen till Padjelanta nationalpark. Och Padjelanta nationalpark är Sveriges största nationalpark och parken är 198 400 hektar och inrättades 1962. Och härifrån kan man även göra vandringar till Saltoluokta. Man kan även vandra till Treparksmötet där Sareks, Padjelantas och Stora Sjöfallets nationalparker möts. Och går man Padjelantaleden kommer man till mötet. Och vi går längs med Jockens västra sida längre ner där Jocken är lugnare för att fiska lite. Men vi är egentligen inte här för att i huvudsak fiska, utan för att få vara och njuta av vår vackra fjällvärld. Detta drag brukar ge fisk i fjällen. Ja, jag fiskar ju enbart i fjällen, men inte för fiskens skull, för upplevelsen att vistas i fjällen. Det viktiga är ju att få njuta av att vara i fjällen och att lyssna på naturen. Ja, det är fortfarande molnigt, men det har slutat att regna. Och vädret ska bli bättre nu efter lunch. Och nu är det dags för lunch.
och kaffe på det som smakar alldeles utsökt i fjällen. Och dessutom så har jag egen kock på denna tur. Ska börja komma lite fram där borta. Ja, det blir pasta med köttbullar. Det är som termos det där. Kan hålla varmt eller kallt. Ja. Och kan man bryta där i sugkopp. Tack för den. Jo, absolut. Ja, vad smakar bättre än mat ute i naturen? Och till det en sakoöl. Och månen lättar sakteliga och delar av Akkasberg kommer fram och några av glaciärerna också. Nu har några av Akkamassivets toppar kommit fram. Och Akkas högsta topp är dubbeltoppens Stortoppen som når 2011 meter över havet och den nordöstra toppen når 2007 meter. Och David gör några kast innan vi packar ihop. Då är vi tillbaka på leden för vi ska passa båten som går tillbaks till Ritsem klockan 2. Det går även en senare båt, men då är vi först hemma sent på natten.
Och efter 2 kilometer kommer vi till Akkastugorna som ligger halvvägs till Enonjalme. Och här hittar man Mini-Akka som är denna sten som blir betydligt lättare att bestiga. Och de som inte tältar kan övernatta i stugorna. Och man kan även ta helikoptern om man inte har möjlighet att vandra. Och nu börjar nästan Akkas toppar vara synliga. Som far in. Vi fortsätter och kommer tillbaks till Enonjalme. Och fortsätter man leden till vänster kommer man till Vaisaluokta, dit det är 9 kilometer. I Enonjalme ska det finnas en café, men jag vet inte om det finns kvar. Och här är det fler som väntar på båten för att ta sig över till Ritsem. Och fler vandrare som ska in i Padjelanta. Och så är vi tillbaks i Ritsem och vi avslutar minifjällresan och kör hemåt.